Jag heter Hilda vidare och jag får att tåsa om fällskapet Miriam. Fällskapet Miriam är en fällskap som hjälper kvinnor i Afrika och i Liberia och i Kenya. Fällskapet Miriam är akkurat i hese mannen är det 8 år sedan jag började i fulltidsarbetet till fällskapet. Jag ser det arbetar fotlat och här och har det framgångsrattet inte göra något annat än att kunna vara vi i fällskapen så att min fokus är på arbetet alla tøyna. Men själv det att arbeta med kvinnor i Afrika är inte något nytt. Det är gammalt. Långt i 1904 för jag och mig och min och äldste sonen till Liberia. Och jag är det 35 år sedan. Og ta arbeid i øysene vi kvinnor i Liberia. Og det som jeg arbeider mest vi ta, det var vi AIDS, for det var noe nytt, noe som kom ta. Og øysene vi kjenslen og agenter som øysene var noe nytt. Og vi var jo i Liberia og Botswana. Men det har vi så fortalt fra før her. Men nu är det för att göra i det. Så finns det höver för 8 till Liberia. Och vi tar 40 kvinnor i arbete i Liberia. Kvinnor i verksamheten är att Miriam ger kvinnor någon penning till att kunna vara i arbete. Så att arbetslöshet är så störst. Och där får $100. Och $100 det är det samma som en lärarlön eller en sjuksköterskelön. Och det är joint business och det betyder att det är inte anställningar som arbetar, det arbetar samman 2 och 3. Och det är lika som man får stola och hjälpa barriärer. Så att det 3 kvinnor för samman så får de $300 från Miriam. Och det är omlöjt 2000 kronor. Så inte mer än 2000 kronor. Och där köper så vara och sälja och där skulle så sätta pengar östen till sojes samtidigt som där skulle bruka pengarna till att ge mat till torraböt. Enda målet vi Miriam är och det ständer östen här det är att fällskapet Miriam har som enda mål att hjälpa kvinnor i Afrika till självbjärgande. Vi i verksamheten så att hesar kunna vinna penning till mat och hem till torraböt. Det är ändamålet och där vi snackar Liberia så är det allra fattigaste landet i Afrika. Där är sera fattigare. Vi kunde nästan inte umynda och hur fattigare där är det. Men hesar tror jag kvinnor som så för samman att göra en handel ofta det marknaden eller där för att sälja kol. Så det är få $300 så betyder det att jag kunde föra nian in i landet och få ett träkol om man i stor lastbilen och så blev vinningen till större självande. Och så får det en bankbok och bankbok till något som där inte har till något som ger att det följer sig ordentligt välfyrd att få en bankbok. Och kunde så visa att jag har lagt jag säger här $100 till sojes så får jag $100 att rätt. Och nu är det $600. Det är så stadväg är i handelsvinnene och inte för en där kunde visa att det är nu har spars pengar upp. Tostan för att vi snackar om en mikrolån. Jag tycker vi alla har hört om dessa här lånen som var given i Afrika och India och era stannar. Men mina rönder är att kvinnorna klarar inte att betala efter, tror att det är så fattiga och tror har Miriam valt att göra det så att det är först få lyckas som en futching och så snackar vi mikrolån. Och heter Rickard. Jag ser det är 40 kvinnor och
det stannar nekvara bojlista för att komma vi och i det är det således i Liberia att det är färre lugga som vi ser alltid det att det trummorna i Afrika som för en gång man behöver inte att reklamera vid det här har fratta. Bara en liten söva om en som heter Justina. Justina hon sålde kallt vatten och det är något som vi såg nekva kvinnor gång ut av vänner och sälja vatten. Hon kom så vi Miriam och hon började så att bäka och hon köpte så en liten sån hemma sån Jordan own ute av marknaden till sån liten owner och hon bäkade bröd och hon dor business ordentligt väl och det gick kött till henne att tjäna pengar och hon var den första som fick en bankbok. Jag har samband med Katrin som arbetar för Miriam och jag har samband med att någon messenger. Så det är en som ringer och säger att ownern till Justine han är bråten. Och så säger ja, hon kan bara köpa sig en utan own så att hon häver pengar i banken. Och vad kostar han? Hon säger hon kan kosta $20 och teer om 40 kronor. Så säger men hon kan bara föra banken ett pengarna. Ja, men trobolagen här är det att hon kan inte föra banken ett pengarna. Så säger man, okej, hur kan hon inte det? Eller ge henne bara $20. Och säger, så nej. Så säger hon, jo, hon kommer föra vi henne. Ja, men det kommer kosta så mycket att de skulle också ha transport. Och det kommer kosta så mycket hvis de skulle föra vi henne. Hon klarar att föra in i banken vid pengarna. Hur klarar han inte för ett dagen? Nej, det var tog att hon tog första läsla skriva och tog klarar slett inte för ett pengarnatt. Du tar ska hon kunna läsa och skriva under och hon klarar bara för vi pengarna. Och till det stöd som vi arbetar vi nekvar kvinnor nämligen här som inte då läsa och skriva. Och jag tror att inte då läsa och skriva till tog att det var borgarkrig i Liberia från 1994 och till 2003. Och det gör det så att bötten tar släck slopp i skolan och tog det ett störst attaliga kvinnor som nu i det öjeböt som inte då läsa och skriva. Och det var också grunden till att vi för ur Liberia ta och i forsen och det var på grund av borgarkrig som kom. Till så en pastor arbetar en annan pastor arbetar är också att göra vattbrunn och det har vi gjort också vi har byggt en brunn till och det här får näckbötten glädje av då till att bötten till det som gänga till vattnet och ofta har det längt att gänga så vi ser att tack som för att vi kunde ha en vattenbrunn som vi kunde också för exempel hvis vi gänga genom bojen eller genom bygden här så är det näck vattenbrunnar som inte fungerar och Miriam har så också bjöd sig fram till att hjälpa dem till att göra det stand. Men det som har varit stort vid det att jag har bjöd kom fram till att göra det stand. Så har vi gjort det värre och vi går så viktigt det är att jag själv gör det och att vi kunde jag kan göra det med ett lån och så kunde de betala det efter. Da jag snackar vi tar om det så är det något som själv för igång att göra vattbrunnarna efter. Så det gläds det iver att jag själv tar upp till att det som är allra viktigaste med arbete är att det är självbjärgna. Här är så mynden av kvinnorna som i verksamheten i Liberia och som du såg så är alla lika ilatnar och till något som tar med damer och medlevel till uniformer. Det älskar där och här är det så kvinnor som kommer samman och där kommer samman tvärförnar om mannen mycket där och så sånt där sättna först och där kommer samman till bibeltimmar och där kommer samman till att som att dela server och dela det som är uppbjudning och det som är min gott och så det som är gott. Så läste det stod alla karriärer och det är det som ger och kanske ösni att är kvinnor kommer ofta vi det bjöd och karriärer vi där halta det att heta
projektet är så mycket gott att jag gärna vill att alla kvinnor släpper vi, men vi arbetar framme med att få så mycket som görligt vi alla toina. Här är en fitmynd av Benette som nu var det räknat ut att jag var ute och hon är begynt att sälja paraplyer till det som var ett räddningskjöl till det som är viktigt akkurat nu i hela toina. Och Benette har en särskild söva. Benette är bjöd mig hem till så jag bor i en gästehuset och hon fortalte mig sina söva att hon åt en son som var 12 år gammal och han var liten till han fick meningitis och då blev han lämmen. Och jag förstår vidtjana och det må jag säga att det var fantastiskt att möta Brian. Tror att han var så hon är visst en så stor omsorgan och han var så välfyrig på alla matar. Men här i Liberia, här får man alls ånga hjälp. Så Benette har 4 barn och Brian är nummer 2 i rättene. Och hon ska själv sörja för ötlom. Han blev hon med han får bara flotande. Hon är ofta sjuk så hennes lön för bara till att hjälpa honom och Mävren har inte så ösna hjälpa till vi hushållet någon men han gick i skolan till att han är arbetslös så lunch. Men till bättre nu hur Brian finns en fasta stol så att ta i Benette hörde det att hon inte plöts att huxa mer om att få ända räcka samman och att Brian har finns stol ta grät hon av glädje. Benette är för att börja av samskolan som börjar nu. Vi för av samskola eller vi har en samskola ute som vi börjar på 4. Och det är en som heter Katrin som är vid samskolan. Heter Katrin. Och här är nu nästan. Och eller hon heter mer vi kallar henne Katrin och hon heter Katrina. Och hon är ser donalig. Det skulle börja i 4 så spurgade jag om hon kunde färra av skolan till att det var några unga jenter som förde och om hon också kunde hjälpa till och ägges ner unga jenter. Och hon säger bara när vi är i affären och det var 14 som började skolan i 4. Men där fann vi kött ut av att Katrin var ser donalig och vi arbetade samman vid en öronfällskap för att få lyckas som skolan börjar. Och vi köpte så maskiner. Och vi tar just så att alla nämligen som kommer till skolan det här var en maskin parst. Och enda mal vi tog är att ta så i Leo av skolan så öjer det maskinerna. Till nästa same skolor här ute och same skolor ösna. Men det kunde ha upp till 30 nämligen och 5 same maskiner. Och akkurat skola vi att få same maskiner det visar sig att det är eftertraktat självande att komma. Men hinner natt så är det östen till att kvinnorna kunna är mer utnar till att hålla ut av skolan. Hålla det mer spännande och det är långt nu börjar att kunna få med att bor och östen självt om det går i skolan till att det kunna sälja. För exempel det säger man så kunde sälja kläder och så få mat för det. Och nu tar jag här ute i julemanna. Ta finke hesar finke så präck. Och här där efter ösnen hesar finke det heter det som finke präck. Och här standar där vi någon töstisjon till nu för att där alla lök ulatnar här men där alla så att göra en annan uniform så alla skulle att vara lök ulatnar och till det som är det allra viktigaste för det. Men hesar som nu är lite när där vill jag hålla av fram av skolan. Där vill jag gärna att doa bättre
Så vi för att det var faktiskt 2 klasser. Några nybegynnare och så där. Och det som var något särskilt i år till det att vi för att gevast att arbeta samman vi hinner fällskapen att Miriam klarar sig själv nu i år. Och vi för själva igång vi att säga eller att sätta henne semskolan av stan. Vi tar loja i hus och så det är och Katrina som de så mynden av hon blir lojare av semskolan. Det som jag känner och arbete och som är reellt offerne av mer och mer östne till det att dessa kvinnor tar som få höve till att för gång. Alltså det få erbjudandena och det rickar alltså det får pengarna så är det reellt kött till att det doa handverk. Så att det här var alla drömmar om akkurst i livet men det här var bara drömmarna det kunde inte göra det till verklighet så här är ingen som kan hjälpa dem och till här som Miriam kommer in i ett ord och det torsdag till dem. Och då är det så stortligt och spännande att hjälpa dem. Och ett annat projekt som vi östen för gång vi nu till mötte en präst som har utannat sig till Järbruk. Visst fröjligt, han är varit i Israel och Larse. Och han är avhåver i att få Miriam kvinnor vi i arbete som han har. Han har nekva nämningar, men han vill gärna att Miriam kvinnor kommer vi. Och det visar sig att här är AHR och i september för en 20 Miriam kvinnor av skolabank. Men det är inte skolabanker, så det är då ska läsa och skriva. Och hans måte att arbeta på att det är att här själva för igång, det välta. Och han har teori östne och så han får undervisa dem. Han har böcker men det blir inte aktuellt för åkare kvinnor. Men det är för att lära att välta. Och så att det kunde få sin bötten att här är det som är det allra viktigaste till det här bötten får med. Det är ett väldigt spännande projekt. Och han tror också på att vi kunde välta allt Liberia utan att bruka några som helst gift i maten. Och det är några som är musiker i öronen och tjockon. Och på förhånd kunde gå se att vi inte har gift i maten. Och det har alltid varit ordentligt spännande. Och vi är tacksamma för det att vi har mött honom. Och att han så hur bjöd oss vi och se här heter arbete och så. Och ett något annat som östen med kvinnor är ute till det är att det är det som vi arbetar vid nu och som vi har östen finns hjälp på fortsättning från färjan. Det är några kvinnor som vill hjälpa kvinnorna i Liberia. Det är vi har kommit till Lakna. Det skulle jag böt, det kostar några pengar. Och allt uppfyllande Lakna vid 18 år, det är föring. Och östen 17 i löven. Det är att inte kunna finna ordentlig hjälp. Tror jag det inte har pengarna. Och det är något som vi nu är färdig gång vid östen att hjälpa dem. Att det är en prioritering till oss. Och östen hjälpa dem ganska vid 4 byrjan. Det är som är att de har näck böten och det är orskar sig för att bötterna och det är inte östen för hjälp till 4 byrjan. Och vi är färdig in i det arbetet. Det är en sjukvårdssyster som är sett i starv halva tog till att undervisa kvinnor och föra vittnen av sjukhuset och få att ta hjälpna som det är att törva. Och det är ordentligt spännande. Det är alltid allnöjligt. Så vi Miriam arbetar tar röjna vid att göra arbete så att kvinnorna får det bästa av det bästa till att vara friskar och välfyra och till att arbeta till att få hemmet att hamna fungera så gott som det nu kunna. Och det är det som
hvis heim ikke fungerer, så fungerer bøtten helt ikke. Og senest da jeg funnet at jeg var ute nå, og i julemåned, da var en kvinne som fortalte oss at nå hun finner så mye penger at hun kunne sende til feie henne bøtten i skolen. Og det er medelig stolt av at jeg kunne til. Vi skulle minnes til det vi Miriam kom dansende ut, som vi så ikke her i Malmøsen, hun kom dansende ut ved sine koner, ut i frelse, og til å gjøre hese kvinnerne også, der fortsatt kommer dansende ut i frelse, og til å gjøre dem også en gode saler helse, og også en likamlige helse, og så det andelige frelse også. Og det er det som også vi leser i Bibelen, at vi er sal, likam og ante, og alt tror jeg må få den næring som det skulle hava for å kunne fungere. Og det er Miriam vi til å gjøre i Liberia. Disse målningene som sitter her, det er målninger som Fritz Johansen har malet. Og jeg kontaktet Fritz, og det var i 2012, om han kunne male meg en målning om Miriam. Og han var fegen om å si ja. Og jeg minnes den dagen, da sier han, han ringte til meg, og jeg kørte opp i Gøtjøy, så sier han ved meg, jeg minnes det ordet tøylig, så sier han, Hilda, hva vi røymannen, så jeg det stendte nemlig, og er med også bøk her om det har ikke mye ut, og så det er røymennene som 18-4. Så sier nei, la tar ikke komme på myntene, sier jeg så. Men han Dickvan, hun må komme på, frier Dickvan, hun må komme på myntene, selv om hun ikke er vi og er med oss bøk akkurat her, så kan frier Dickvan på. Og jeg var akkurat bortestøtta, og jeg kom hjem, jeg var i Liberia, og jeg tenkte så kom han og vi målningen, og jeg minnes da jeg sa målningen, hvordan glede jeg ble for alle disse farvene, tog at det er så livsjottende, disse farvene, og så at det var langt 2012, og selv om jeg sier til at Miriam, jeg har vært i 8 år, så har Miriam vært fyllt mer og i nekk på år, at Miriam, henne kvinnan som långt som smakjenta var så sjølvbjergen og da jo mamman måtte køra med oss i kurvene og køra ut i ånda så får han at han og Øysten så gjør at hun får ivet til prinsessen og sier jeg kjenner akkurat som kan ta seg av drøntjen inntil han blir vaksen. Så her er Miriam långt som smakjenta vust hennes karakter, hvor hun og så 17 etter hver hun er hun er jo syster Aron og Moses, og hver hun er vi og i ferien ute i Egyptalandet, og så til at hun kommer synkende ut i frelse. Jeg hadde en sterk søve om Miriam, og det er lika så sterk søve om alle kvinner i Afrika som kommer dansende ut i frelse i Østen. Og Fritz Johansen hadde gjort et meknar arbeid via malhenda målningen, og Østen tog at han ble via være, jeg hadde selv at han ble via være sterskere og sterskere bei for mer, og Østen for andre, og så ikke at vi kunne bruke Østen kvinner i Bibelen som okkara 4 mynter. Og her er Miriam øynetøymen. Nekk på kvinnen i Bibelen, som vi øye. Som er akkurat 4 mynd, og Miriam er virkelig med 4 mynd. Nu har vi bara snakket om Liberia, og til her som er løyere, og til her som jeg har vært mest. Men vi er i Østen og i Kenya, og for Lutzen i Kenya Østene tog at i Kenya er det Østene 16 kvinner som er vi i Miriam fellesskapen nå. Og til arbeidet Østene vi seiming, til hava handel, til hun gjør for eksempel
peanut butter. Hon köper peanuts av marknaden och så för fabrikerna som så gör det till peanutsmör och så kör hon där i containrar eller sån oilöt och så säljer hon det. Och senast da jag var här fick hon en mera pengar, alltså hon fick $100 att rätt. Så att hon kunde köpa en fler blick, stora mångton, hon kunde köpa sätter av peanuts. Och eller järnöten som vi kallar det. Och hon bor ute av Venom. Hon hade Violet, hon bor ute av Venom. Och hej onka stanna Vera. Och så hon kom in i Miriam eller programmet här. Jokon. Nu har hon funnit en ubo och så hon kan bygga tryggt. Det är vi är helt nere ut som man säger gräsrötterna. Det är kvinnor ut från Venom som vill hjälpa. En kvinna, hon har Kenya, hvis man ser mynter från Kenya, så ser man östne faderkadöme, men man ser östne dessa här stora fjällene av skräll som ligger alla stannar. Och den ena Miriam kvinnan, hon var ute och hämtade plastikpåsar, vaskade där, för så in i bojen och sålde där. Självande intog han inte stor, tror jag hon skulle betala för bussen för in i bojen vid sin plastpåse som hon är vaska. Men så blev det så i Kenya att det inte löjde till att bruka plastpåsar. Det blev förböjet och nu var det råd då för henne att nu kunde hon så inte göra till arbete mer. Så hon begynte att samla bojn som alltså till kokabojn som av nejtabojn och gaitabojn och så som var pia och som var bläka ut. Så vaskade hon sig här på bojnene och så kort under fabrikerna och det är fabrikerna så görs det så till läskarna. Det kommer av till bojnen som är att till ändernusla. Kan jag snacka om ändernusla, men inte bara snackar, men det ger en nek på ur ändernusla ösna. Alltså verkligen tallerskaner här som kommer bara av åkara borstekastet, det är fantastiskt. Kenya är ösna ett annat land än Liberia där vi snackar kvinnorna här är ganska inte bättre fyra. Där har vi inte varit på samma mata jag någon borgare och krutch. Där är nek handelskvinnor ösna och ångsvägna upplever jag att det är synder lättare att arbeta vid kvinnor i Kenya ångsvägna. Men hinvid natter så vill jag understryka att Afrika är mer än faderkadöme gussi är Kenya. Kenya det är vackert, men det är Liberia östne, det är vackra stränder, det är vackra palmar, det är vackert djuralöv i Kenya. Och det ger jag östne bruk av att vara i en sån land och kunna arbeta i Kenya. Så att maten vi samlar pengar på och göra hjälpen till östne att visa föringen och att törver är att hjälp till dessa folkna. Vi gör det att vi samlar pengar in i förrjon. Genom Facebook, vi samlar pengar in genom Tombola, vi samlar pengar in genom dessa här bussarna här i östne som stannar ute i förrättningen. Men nu har vi i östne gjort det så läs att vi gör några turer till Kenya. Och tar turen som vi gör till Kenya till östne för att visa föringen och att hjälpen som de vita hon kommer att rättas det. Och den hjälpen som blev vart från förrän nu, hon kommer direkt till de som har bruk för hjälpen. Och då har vi gjort några turer och
bönande framhållande färra föringar vi AHR är vi och i sin tur någon och ta vidare vid projekten Miriam-projekten vid vidare skolan ösna uppe i vid är vi foten Kilimanjaro och vidare en attabök som heter Masai-fölke och så är vi ösna i Mombasa här vid till strand och till pent och så östra safari-turer. Och allt detta för östra för att visa att Afrika är mer än fattiga döme och östra visa att hjälpen kommer ut. Till otroliga områden att vi visa att hjälpen kommer ut och att det är så nekva ringas över men jag måste säga att jag har nekva gåas över att hjälpen kommer fram. Att ahon har stor för turen till ordentligt glädjeligt. Folk som kommer vi från färjan till släppa så att uppleva att vitja hemma vitja när vitja här sagt kvinnorna kommer hem till dig höra deras söver. Vid är skolan och i slummen kan vi släppa att vara samman vid botten. Vi får tar vi där uppe i Masailand så släpper vi oss ut till henne atapalchen Avichan och höra om tormentan. Vi släpper att höra om en mentan som är så gammal och är så annorlunda. Vi släpper inte kunna öjmynta och hur det är att vara bonden av en sån mentan kvar i genteböten blev gift borster långt som småjenter och var omskarna. Och hur vi kunde vara vid till att bryta det här vi att vara vi och hjälparbeten. Tror jag att det är nekva familjer som inte det annorlunda. Och inte allt det bästa för att ta bort. Men de är också bunden av att mentan de är ju och inte orda vita hur de skulle komma vidare och tror inte det till hjälp. Allt detta kunde vi vara en pastor av. Och Miriam har gjort det möjligt till att föringar först kunde vara vi och just här. Vi att ta är färdig ut till Kenya och så kunde det komma vi. Och vi färdas där i september nu i 2019 och i februari i 2020 är det så en annan tur som folk så kunde komma vi. Så långt som föringar är AHR och i att vara vi och i arbetet så vill jag också göra det möjligt att det kunna komma vi. När vi snackar om hjälp i arbetet och hur viktigt det är att vara vi och så är det också viktigt att vi är så allsidigt som görligt att vi hjälper här som nöjt är. Och jag får avhöjtande om att hjälpa och tåser vi fölke og røyne som mest möjligt att gänga torra inskna möte. Och nu är det att i Liberia är det så läs att det bygger ser ytla. De har husen de är byggt upp vid blick ofta och tar rustar och de haltar så snägg år. Och ofta leka det ytla ösne och teachna leka. Och så har vi gjort det så läs som en prioritering att vi hjälpa dem och vi har skiftat teachnar. Vi hjälpa dem ösne vi har byggt nuchus till att klara det allt när göra själva. Så läs att det kunde ligga tur. Regntojen är länk. Hon är från maj till oktober. Självt om hon öjde till att vara från maj till september så är den långre och det är nog på grund av den här vävlagsbrötningen som vi hör oss om. Och det är tjejliga åren av Liberia att det räknar mer de senaste åren än det har räknat förr. Och jag snackar med en mamma som nu har finns en nutchus, en blickhus som det till 9 och så fick hon nutch. Och så säger de med det är så fantastiskt att här vi ser husen. Självt om det inte så ut alltså näckvån så sån
Alltså är så glad att det är akkurat som en slotta byggvoj. Förr var det så att där folk kom för bo här så sötte de för det som bor i husen här kunde de inte bygga sig en bättre hus. Så att det här vi att nekver fatak och så röjna det allt vad det kunna för att visa att det makta geranstegen. Men det inte har pengar så klarar det inte. Så att det är en happing som går för sig i mittelfältet. Ofta spyr det mig på att konar är ofta så pena, så fina. Helst att det är för kyrkje, så särskilt hur flott en kläven där är. Och det har stor antydning för det här att vara pynta av det färre kyrkje. Det lukar som fyrre färgen tar för man i söndagskläder. Här ute är det så att det kan inte visa fram en flott hus eller en flott bil. Det kan helst inte visa fram flotta gardiner eller något. Men det som det kunde, det är det att det kunde visa det att det är kläder. Och det är inte så jävla dåligt att öja kläder, alltså öja penset. Och alla gossier röjna att bötten och te öja ett penset av kläven. Och tog så att det så flottare ut att det ofta är kyrkje och det är så farverrykar. Och tog samiskole östne en gå mat till att hjälpa dem till att lära att säga kläder till bättre som självan och till att bötterna och så att kunna sälja kläder till att det är en amintligt här. Vi har nekvar män, det är mest män, det är en särlig attaböcker som är skrattare som sitter och säger. Och här har vi haft en trobelöka i Liberia till att det kommer sådana brukt kläder i marknaden och det har vi gjort att fler skrattare är blivit arbetslösa och östne att fabrikerna som gör kläderna, så fina kläderna, det har östne haft trobelökar. Vi att sälja sig här flotta töjer till att marknaden, bruksmarknaden av kläder är blivit så stor. Och det är också som jag har arbetat vid just nu att inte bruka sådana brukt kläder men att bruka hese kläderna som det säger man själv till att det är bättre att det är farverrykar och det halta långt. Så att ofta också har brukt kläder, det är ofta sliten, näst sliten är det kommer här till så att det är inte så halpar här ut. Så vi är uppe mot den här bruktmarknaden och det är inte alltid så lätt. Jag pleier säga alltså folk har också bjöd mig för exempel sängmaskiner, men vi köper sängmaskiner ute. Sängmaskiner kommer från India, det kommer från Kina. Och det är sådana sängmaskiner som vi sådär eller att vi har upplevt hur det är i mun aldrig. Och det är en sån liten mynd här av en sån sängmaskiner, sådana gamla sängmaskiner. Och så har det sån tracka och sådär. Så att det här är inte läxthet. Så det kunde inte ha en elektriska sängmaskin. Och då jag köper sängmaskiner lokalt så har det också möjlighet till att köpa allt det som hör till sängmaskiner. Så det kan hålla när vi lycka. Jag har upplevt att haft sängmaskiner utifrån som kommer i containern. Och det blir inte till att hålla det vid lycka. Man får inte tar döjlarna som maskinen ska ha för att kunna arbeta med henne. Och då är det kommit min nystöver till att jag köper allt lokalt. Så folk börjar med om att ta försäljt ut vi. Jag har bara kuffar så jag får inte haft näck vi. Men pengar så köper vi det av stem. Och på den maten stolar vi det lokalt. Så det är näck för facetter in i det. Men det som är allra viktigast det är det här antaliga frälse som Miriam vill löja sig kvinnor ut i. Tog att och i Afrika är det så läges att det spyr inte kvar jag kyrkje du gånger i eller
eller om du gånger i kyrkje, det er en sjoffelse at alt kommer i kyrkje, og at det ganger i en kyrkje. Men det er også nek at du som gang fyrer seg og i nek med kyrkjen er ikke så happy alltid. Så at de ber også byen om at geva nekka pengar til kyrkjene, og da gjør det også med glede til at de elsker dårlig kyrkjer. Men læreren er ofta såleis, øysene såleis, at det er ikke frelses bådskapen som vi er bo over. Og tog hever Miriam nok finnet godt fotafeste tog at det er nekka kvinner som underviser i Miriam, og der er sera donalier og heva lærst øysene, og der er vi til å hjelpe sine kvinner ut i frelse. Jeg vil ha sammen vi som kvinner og til bibeltimer. Det er fantastisk der, og også maten som der synja og dansa og tar vittnesbord og det er så ærlige og det er så frimodige og det er en frøye av å være sammen med dem. Og det er det som Miriam ønsker og vil hjelpe til oss at vi får nekvar kvinner ut i frelse, så er det at disse kvinnerne kunne være vidt til oss å hjelpe til å bøtene. Det er det som kvinnen ønsker. Hun ønsker virkelig gjerne at tåra bøten kommer. Vi er i løven, få en god utbygging, og så kommer det store spørningen som ofte er blevet spurt hva er mennene og just her. Ja, mennene er her. Nekve menn prioriterer annerledes. Nekve menn er arbeidsleser østene. Men tar mennene som har arbeid, selv om det er det østene nekve familier som fungerer vel ved mannen, men nekve at de kvinner som jeg har samband med, har vært uheldigere østene, at mennene har prioritert annerledes og kommer ikke ofte hjem vi pengene til bøttene, og tog må vi hjelpe kvinnerne til å komme på gjøre. Selv menn i førgen som jeg har snakket med, som også har arbeidet i Afrika, sier det samme, at skulle vi hjelpe i Afrika, så er det kvinnerne som vi skulle lukke som investere i. Og til det som Miriam ønsker, og til det som Miriam gjør. Vi har kunnet om arbeid til Miriam, så bruker jeg Facebook, og det er en bølger i Facebook som heter Miriam, og her kunne jeg bli limer, og jeg tog bølgene, og her kører jeg ut javnen om arbeid som blir gjørst her. Og jeg har også en Facebook selv, helt videre, og de kunne også kontakta med tannveien, og så kom inn i bølgen Miriam. Jeg har hjemstad i Klaksvik, og det var noen kvinner i Klaksvik som yngste at vi møttes, og yngste at vi gjør det mer for Miriam, og det var så happy at i verkstederhuset i Klaksvik sier jeg at jeg spurte om vi kunne få et høl i her. Så vi har møtts nå om veteren, en av vikene, kan vi møtes, og til torskveld, så møtes vi hver vi gjør klart, eller gjør loter til tombola. Vi gjør jøladekorasjoner i fjør, derfor gjør 8 år. Vi har gjort påskadekorasjoner. Vi har forskjellige perler og annet som vi kunne gjøre. Ja, og i verkstederhusen der vi samlas, og det er bare faktisk kreativiteten som setter grensene. Altså. Disse kvinner som kommer til å se kreative og tog med ordentlig vel, og vi har vært ordentlig stort til døsene, og det som så blir gjørst, og i verkstederhusen, det har blitt så selv til fremme for Miriam. Jeg ser glad for at det er folkeførgen som stod at de behendte maten, og tog at det kan være sint og anslet ved først.
till att jag för själva det ta i arbete i Östne och arbete själv och i Miriam den ena som arbetar i Miriam så att det kan vara inte ansligt självt om jag har en nämnt 84 men samma vi här som kvinnor är det spännande. Är det några som sitter runt för land som inser att just några så är samla pengar in eller vara vi i arbetet och så skulle du bara kontakta med så att är virkelig glad för det folk inte och känna till att vara vi i hjälpen. Det händer hjälpen som vi bjöa och händer hjälpen som vi ger till kvinnor i Afrika är en kärkommen hjälp. Och i kväll vet jag att över 100 barn i Liberia för mättesång tog att Miriam har varit vid till att hjälpt mamman till att komma i arbete. På samma måte i Kenya är det ösne nekböten som kommer mättesång tog att mamman är kommna i arbete. Det är sera glädligt och jag har inte vi kunde annat än vara tacksam och vara vi i sån arbete som är så ger oss något åter det är reellt ett hjälpfällskaper och allt arbete som vi gör och till ord gott och är glädjest över först öra som blir givet till fatako och vi ska minnas till att i Bibeln blev det sagt Jesus säger ju de vill alltid ha fatako med till dig. Och du ser det inte möte med mycket ut tog att nejen är så stor och ja, och det finns spårningen. Alltså, hur så visst du hur det är som ska ha hjälpen att det kommer till att här är så reella stor nej och det är nämligen att det som är avbjörningen det är också att tåra stäcka av möta till enstaka människan och så hjälpa oss. Hetta människa för att hjälpa det. Jag kan inte hjälpa ötlån, men jag kan hjälpa nökron och inte är fattlig fort. Så hvis jeg skulle huske til jeg borde gjort enn mer, så er jeg lengst jeg vil given og just ned. Vi pratikeren stendet da just ned kasta breitet ut av vattnet og søtten skal det suttje til eller hvordan det stendet. Og jeg får lese noe ur pratikeren. Og pratikeren tog ikke stendet kasta breitet ut av vattnet til jeg lenker til jeg etter skal det finne det atter. Og til det som er min utsju, til det som er husker om alle togene, til det at jeg finner en oppgave, og det å være løyen og fære, og det er god som gjør vokst. Jeg får spørsmålet, ja, men hva gjør du så til du ikke kan smøre? Ja, men det er god som, det arbeider god, altså god skal nok sørge for at det er ikke vokst, og han skal nok sørge for at noen andre så tegriver, så att jag må huxa till att det är god som att det är Guds arbete. Det kan inte vara mitt arbete. Det är Guds arbete. Och i präkan 11 ständer östne, den som alltid kannar efter vinden kommer inte till att sova, och den som alltid hickar efter skudgen kommer inte till att hästa. Och jag har nog talent i det östne, och det positiva talent som jag finner jag tror inte jag alltid haft det, men det är affär gång på det små och vi får inte styrke för vi färdas det. Tar vi färra så tar vi första steg och så gör vi ja så det ska östen göras och så får man några runt och så får man ja hatta väl inte rätta maten att göra på nu kan göra på en annan mat och det är så som jag har arbetat i ett lärnät. God han ger mer visdom och ger mer styrke till på en annan stad där. Och det är det som är virkeligen en gåva till mig tror jag att och lente är ganska att stora för morgonen men och själva stora i östnen det gör vi öll men det här minna och själva alla toina att stor inte för morgonen tror jag att går det över något såna
Og således det også vi snarere noen her at færre sted. God skal være vi, god vi i etlån. Vi i hans hender og føtter. Vi kan gå snakke og om det som skal gjøres og det som trenger til å gjøres. Men det ikke for en vi handler at hente noe. Og tog jeg ser glad for at Miriam en verløyke. Vi tar 8 år. Nu, akkurat nu det 8 år siden jeg får fullstidsdag til Miriam. Og vi snakker om at det fullstidsdag, men det selvbøye. Og ikke eneste det jeg har god svitje med å gjøre sånne arbeid. Og tog kan jeg gledelig si her at jeg gleder meg til at jeg langt neste vike skal fære til Kenya. Vi nødjanføringen, og vi får at være vi i arbeidet til Miriam. Jeg heter så nægget søvn om Miriam, og kunne fortalt nægget Møyda, men jeg får enda her, og takke for at jeg kunne være vi i sendingene, så jeg alltid at det ser større en tydning at vi føringer høyre om hvordan andre folk har det, og høyre om at det betyr å hjelpe oss stand. Og at vi kunne være vi i arbeidet. Og jeg sier så stor takk for det, at dette kunne lade seg gjøre i det. Takk for det.